Jag ska exempel på en andragradsekvation som har två positiva rötter. och Här vill jag inte riktigt chansa utan här så väljer jag att skriva den här andragradsekvationen i faktorform. Så jag gör en parentes så här och så skriver jag x-2 minus någonting till exempel två. och så gör jag en annan parentes och så skriver jag x-7 minus sju. och det här är lika med noll. Om jag väljer x-tal minus tal så kommer ju x att bli... Eh, när x är lika med 2 så kommer den här parentesen att bli 0 och när x är lika med plus 7 så kommer den här parentesen 0. Alltså så har jag två positiva rötter till en då. Så Antingen så skriver jag andragradsekvationen så här i faktorform. Om jag inte vill skriva den i faktorform utan jag vill skriva den utvecklat så får jag då ta och multiplicera ihop parenteserna med varandra. Men så här fungerar alldeles utmärkt. Det här är ju en andragradsekvation. Den är bara skriven i faktorform. Men utvecklad då, så blir den då x i kvadrat x gånger minus 7, det är minus 7x, minus 2 gånger x, det blir minus 2x, minus 2 gånger minus 7 är plus 14, lika med 0 här. Och så får jag x i kvadrat, minus 9x, sen har jag då plus 14, lika med 0. Där har jag min andra ekvation som har två stycken positiva Rötter då. rötter Faktorform och utvecklat.